Bilden och tillhörande text kan tolkas som att det finns pris på killarna som är med på bilden och att den ska spridas vidare med det budskapet. I telefonen bland bilderna anträffas en skärmdump från en chatt från vad som ser ut att komma från programmets signal. Bilden som skickats föreställer flertalet individer från Ronna-sidan i Södertälje-konflikten. Bland annat på bilden förekommer rapparen Ninne Bjuk, mördade Lawrence samt Marcus som sitter häktad i Portugal för ett mord, och även på bilden finns Josef Sado. 24-åriga Josef dömdes precis till fängelse i 7 år och 10 månader fängelse för 17 fall av grovt narkotikabrott under perioden juni till september. Av totalt 13 åtalade i härvan så friades 9 utav dem. Att killarna på bilden med tydlighet tillhör Ronna-sidan påvisar att L2 har en del i konflikten i Södertälje. Ytterligare en skärmdump från programmet visar på hur L2 vill ha hjälp med att få fram killarna från Ronna. 26-åriga L2 uppges vara kopplad till Saltskog-falangen och åtalas nu för stämpling till mord. Personen L2 pratar med mig i Foxtrot-nätverket. Det är ingen mindre än ledaren, kurdiska räven, efterlysta Rawa Majid, mannen pratar med. Dessutom enligt förundersökningsprotokollet så poserar den utpekade och åtalade skytten Guldish med ett automatvapen i rapparen Stickys musikvideo. Lawrence som blev mördad när han var en utpekad ledarfigur för Ronna-falangen. Han har en lillebror som av polis uppges varit aktiv i konflikten. Lillbrodern har även spelat in olika låtar och freestyle som rappare där han nämner konflikten. Guldish på min nacke, jag snackar ingen kedja. Guldish. Guldish på min nacke, jag snackar ingen kedja. Här rappar han Guldish på min nacke och jag snackar ingen kedja. Han antyder med andra ord att den utpekade torpeden Guldish är ute efter honom. Broder, odlaren, hur får man tag på honom? Han skickar till ungarna från Ronna, de på bilden jag skickade. Tror du inte han skulle kunna fixa fram dem för pengar? De har sökt hjälp från alla, ingen förutom syrianer från Södertälje hjälper dem och de från Västerås, Namo Stressliga och det så kallade Mej-nätverket. De här är riktiga muslimhatare. De säger till folk att vi hämtar in muslimer till staden och försöker kriga mot syrianerna. Broder ber dig kolla med odlaren, han skulle lätt kunna fixa fram de här ungarna. Låt oss skicka de här till Janna och jag lovar båda dina och odlarens affärer kommer gå runt överallt i Södertälje via oss min broder. Okej, min bror löser det nu, säger kurdiska räven. Enligt polisen och åtalet ska alltså L2 kontaktat kurdiska räven och erbjudit honom skottpengar för att röja bort 3 ledarpersoner ur Ronna-falangen. Åtalet bygger på ljudfiler som polisen kommit över. Enligt åklagare och polis hörs han prata med en person vars användarnamn kopplas till Rawa Majid, den så kallade kurdiska räven, ledare för Foxtrot-nätverket. Enligt polisen erbjuder L2 300 000 kronor per huvud. Måltavlorna som avhandlades var Ronna-falangens högste ledare, en 27-årig man, Marcus som nu sitter häktad i Portugal misstänkt för mord. Via röstidentifiering menar åklagaren att det är kurdiska räven och personer kopplade till hans nätverk Foxtrot. Nu åtalas 13 män för brott i samband med att mitt i när konflikten var som intensivast så blev en 41-årig man mördad av misstag då han har misstagits för en annan person av skytten. Inget i utredningen har visat att offret ska ha haft med gängkonflikten att göra. Lite mer än 1 år efter att 41-åringen sköts ihjäl i Ronna åtalas nu 13 män misstänkta för inblandning i mordet. Det var strax innan 7 på kvällen 1 oktober 2022 som den 41-åriga mannen promenerade på Enhörnaleden i Ronna i Södertälje med en vän. Mördaren dök då upp på en elcykel och sköt ihjäl 41-åringen. Nu åtalas 13 män, varav en Guldish för mord, 2 som medgärningsmän alternativt medhjälpare och övriga för grovt skyddande av brottsling respektive underlåtenhet att avslöja mord. Motivet tros vara hämnd för en dödsskjutning som ägde rum dagen före, då G. eller George Shaya sköts ihjäl. Händelsen ingick i den pågående gängkonflikten mellan olika falanger i Södertälje. Åklagarens teori är att mordet på 41-åringen var en så kallad felskjutning. Dödsskjutningen var den 4:e skjutningen i Södertälje på en vecka. Mordet genomfördes
Trots mycket hög polisnärvaro i området till följd av tidigare skjutningar i Södertälje och grundas i en infekterad konflikt mellan två kriminella grupperingar i Södertälje. Efter mordet på deras vän dagen innan, förmodligen utfört av Ronna-sidan, är det rivaliserande gänget hämndlystna och blodtörstiga. Trots den massiva polisnärvaron i Södertälje för tillfället ger man sig ut och snurrar efter fiender. Den så kallade Saltskog-falangen har en specifik måltavla de är ute efter denna kväll. T, som är kopplad till Ronna-falangen, T är utseendemässigt lik dödsoffret samt befann sig i närheten av mordplatsen, men att skytten tagit fel på person. Övervakningsfilm visar att den påtänkta måltavlan T och två andra personer befann sig vid Ronna-skolan på Robert Ambergs väg 24 i Södertälje mellan klockan 19:28 och 19:40 på kvällen. Polisen larmades klockan 19:41 till stadsdelen Ronna i Södertälje efter flera personer ska ha ringt in efter att ha hört skottlossning. Skytten lämnar brottsplatsen på elcykel i riktning mot Linna i Södertälje. Den 2 oktober 2022 genomsöker man ett olåst garage på Keramikvägen i Linna i Södertälje. Man hittar en elcykel och en skyddsväst samt en påse innehållande vapen, magasin och klädesplagg. Elcykelns ramnummer överensstämmer med en elcykel som stått i en industrilokal i Södertälje den 6 april 2022. Samma lokal som man grep rapparen Jukatore i den 6 april 2022 inom ett dygn då hans vän hade mördats i Norsborg. Enligt förundersökningsprotokollet är rapparen släkt med personer som tidigare i alla fall har umgåtts med Saltskog-falangen. Morddagen den 1 oktober så har flera utav de åtalade plus andra gängkopplade före, under och efter mordet åkt till och från lokalen på Keramikvägen. Några personer lämnar lokalen i bil under tiden skjutningen sker. L2 och Guldish stannas i en bil. 21:39 på mordkvällen medans Guldish mobiltelefon visar att han befinner sig på väg mot Tumba, Botkyrka kommun i bilen där de som lämnade Linna vid mordtillfället befinner sig i. Ett försök att ge bland annat Guldish ett alibi vid mordtillfället enligt åklagaren. Den Glock 22 man hittar i lokalen konstateras vara mordvapnet. Den har använts åtminstone vid 2 tidigare skjutningar i Södertälje. Först en skjutning mot Rösberga förskolecenter i Södertälje i december 2013. Samt även i september 2014 när man hittade 5 skotthål i en byggnad och 14 tomhylsor anträffades vid Robert Ambergs väg i Ronna, Södertälje när personer på en moped skjuter. Både mördade Geo, Guldish, knyts till ett grovt vapenbrott den 27 juli 2022 i Linna. På platsen, dit polis begett sig i anledning samtal om skottlossning, anträffats patronhylsor och kulor. Att patronhylsorna är avlossade i mordvapnet som anträffats i garaget på Keramikvägen och patronerna hanterade i nämnda vapen samt att DNA från Guldish påvisats på en vattenflaska och en dryckesburk och DNA från George påvisats på en cigarettfimp. Obduktionsprotokoll avseende offret visar att han åsamkats 19 skottskador till följd av kulvapen och att han avled till följd av omfattande skador i skallen och hjärnan. Varav ett av skotten som träffat ansiktet bedömts vara minst ett närskott, en avrättning, avlossade i den Glockpistol som anträffats den 2 oktober. Samt flertalet noterade skottskador i armarna, ryggen samt i bröstet. Inga synliga skador noterades på underkroppen. Skytten flydde enligt flera vittnen som även fotograferade denne på elcykel i riktning mot Linna. Tidigare nämnda garage på Keramikvägen ligger där och det dröjer cirka 2 minuter och 52 sekunder att ta sig från mordplatsen till garaget på elcykel. NFC gör ett utlåtande att totalt 78 tändsatspartiklar påvisats på elcykeln som hittas i garaget, på elcykelns vänstra och högra handtag och att 50 av dessa är av samma typ som påvisats i urskrapningsprov från patronhylsor från mordplatsen. Flera utav de nu åtalade unga männen binds till olika saker polis och åklagare knyter till mordet med DNA-träffar. Bland annat maskering, transportering och andra tillbehör som påståtts ha använts för mordet. Guldish eller Tavi Sosan, som han heter på riktigt, åtalas för försök till mord, grovt olaga hot, framkallande av fara för annan, grovt vapenbrott och för mord på 41-åringen.
På grund av att hans faktiska ålder vid mordtillfället är omdiskuterad så vet vi inte vilken straffskala som blir aktuell om han fälls för dessa brott. Frankie, 26 år, åtalas för grov misshandel vid ett annat tillfälle samt mord alternativt medhjälp till mord eller grovt skyddande av brottsling. Michael, 23 år, åtalas för mord alternativt medhjälp till mord eller grovt skyddande av brottsling. Frankie och Michael, de båda åtalas för att vara medgärningsmän eller medhjälpare vid mordet av 41-åringen den 1 oktober. De bägge ska före skjutningen tagit hand om Guldish mobiltelefon och sedan före, under och efter mordet medfört telefonen i bil från Södertälje till bland annat Tumbasen dagen efter återlämnat telefonen. Åtgärderna har haft i syfte att motverka att det uppdagas att Guldish begått brott eller att den fälls till ansvar. L2, 26 år, åtalas för grovt vapenbrott, näringspenningtvätt, grovt skyddande av brottsling, underlåtenhet att avslöja mord samt för stämpling till mord. Då L är den som är åtalad för att ha kontaktat och pratat med kurdiska räven från Foxtrot-nätverket om att döda och beställa mord på minst 3 huvudfigurer inom rivaliserade Ronna-falangen. Flera andra män kopplade till Saltskogsfalangen åtalas för olika brott, grovt vapenbrott, grovt skyddande av brottsling samt underlåtenhet att avslöja mord.